down here or come out to pump? Pump? He says pump. Det är trevligt. Och där sitter då Kim Fansner. Och de har fått ordentligt betalt för att äta. Jag provar med en helt privat scen. Det här är Kurt-Erik Holmqvist, trio. Jaha. Ola Wernersen. Hejsan svejsan. Arne Millefors. Just det, Milan är vi kallad bland grabbarna. Ja. Det här är Janne Karlsson. Ja, mycket bra. Ja, nu. Här bor jag. Ja, påvert. Ja. Det är bra med lampor i alla fall. Ja. Jag har inte fått så mycket lampor hemma. Vi håller på med det. Det är alltid svårt med lampor. Mm. Men det här är första gången som du är helt privat inför tv-publik. Är det det? Jag tror det, va? Du vet, ja, jag har ju tidigare suttit här och pratat med Hjördis Pettersson och med Georg Rydberg. Och de hade ju mycket att berätta om sina långa karriärer. Det här kan ju bli ett kort program, för du har inte varit med om så väldigt ingenting. Mycket. Jag har tittat i Svensk filmlexikon och där står det att din karriär i stort sett består av två filmer. Lyckliga skitar och 47an Löken. De har inte hunnit med riktigt. Nej. Nej. Och det har ju inte ristat några spår i teaterhistorien precis. Har jag inte det? Gjorde det verkligen? 47an Löken. Oj, oj, oj. Vad gjorde du där? Jag snubblade och så slog jag folk. Så här, lite välment. Jag var ju... Jag har den här lysande begåvande... 69 tror jag han hette. Jaha. Och där utrustade jag mig med en liten pinne. Jag var penalisten där. Så att när jag talade med den här Lasse Kyle som var då 47an. Mm. Så slog jag alltid honom med den här pinnen. Allé. Ah. Så han gick igenom hela den här filmen med randig skärp. Och så ibland slog han lite i huvudet. Så här. Ja, nu sätter vi fart här på. Så han klagar lite på mig. Och så här, måste du slå mig så mycket? Och tydligen måste du alltid göra militärfilmer. Sen kom ju den här någonstans i Sverige som var ditt stora genombrott. Hur fick du den rollen? Ja, det vet jag inte. Det är som vanligt den här... Jag kör med turstil. Mm. Det var väl min tur kanske. Men hur hittade de dig då? För du var ju inte så känd då. Nej, det märkliga är att... det började så att jag strax före jul blev så här vansinnigt sugen på julskinka. Magen sa julskinka. Och jag var nog lyssna på vad den säger. Så här, julskinka. Jaha. Så jag gick till det stället som hade reklamerats och tillhandahållat bästa julbordet i stan. Mm. Och vi var några stycken så vi gick dit. Och när vi kommer in så meddelar man att nej, julbordet är utsålt. Det är stängt nu. Det blir inget julbord. Men ni kan få käka en fläskkotlett eller någonting sånt där. Men vad har nu detta med? Jo, visst, det är det som är intressant. Ja. Allting har en början, ja, och ett slut. Mm. Och slutet har vi inte sett, men början kan du få känna på. Ja. Då blev jag lite härsken på det här förnema hotellet som inte hade någon julskinka. Så jag tänkte, jag går. Jag är ju fatalist, så det vet inte du. Nu vet du det. Mm. Så att jag bara knallade iväg rakt genom hela stan med ett sikte. Operakällans bakficka. Jaha. De måste kunna servera en liten skinkskiva i alla fall. Mm. Och en liten pruttare där till. Och jag gick rakt genom hela stan som i trans. Har du sett de här som är hypnotiserade? Jag gick bara rakt in på bakfickan. I ett enkelt ställe för övrigt. Mm. Och satte mig på den enda lediga platsen. Och det var bredvid Bengt Lagerqvist. Aha, och han har aldrig träffat mig tidigare. Nej. Och jag har inte träffat honom. Och så satt jag där och så sa jag, skinka! Och så bråkade jag om min skinka. Jag är lite bråkig faktiskt. Och jag fick min skinka så småningom. Då tänkte han, en lustig lirare där. Så vi började prata med honom. För jag pratar alltid med folk som sitter intill mig. Och även om de sitter på lite avstånd. Så säger jag, hej där, hej jo där. Och så vi började prata. Då säger han att han heter Lagerqvist. Åh fan, är det du som har gjort Röda rummet, säger jag. Ja, säger han. Bravo, säger jag. Och så omfamnar jag honom lite lätt och bryter om kull honom bland bänkarna. Och så talade jag om att jag tyckte det var en ganska bra serie. Så. Och han blev ganska glad för det. Och så sa vi hej på det. Och så tog vi då en liten tunn sån här. Och så fick jag min skinka.
ordentligt och så bråkade jag lite till och så gick jag därifrån. Mm. Och sen var ingen mer med det, men vi hade trevligt. Och sen? Sen ringer den här pojken då, Lagerqvist, en dag. Och så säger han så här, jag har en mystisk roll här. Som, jag har inte sett någonting. Och då hade den här Yngve Frey gått i tv. Ja. Den har fått bra press. Ja. Sådär, de sa att jag var bra. Ja, och han hade inte sett den heller. Så han sa, ta en chans här. Du kan titta på den här om du tror att du kan göra den. Och då fick jag läsa det här. Det var ju bara att tacka ja till det. Så han utmärkte det här. Så, kan du göra den? Och sen, ja. Ser du grabben med choklad? Mm. Och sen så gjorde vi det här och vi hade så jättekul. Så det måste vara skojiga inspelningar ni hade. Ja, det brukar ju hända saker när du är med. Hur var det med brunnen i Haparanda? Ja, brunnen i Haparanda, den låg inte i Haparanda, den där brunnen faktiskt. Den låg här utanför Stockholm, i Kårsta. Ja. Och det var rätt så kul. Där hade de lyckats hitta då en brunn och så gjort den här klena ställningen och veva upp. Mm. Och då skulle vi göra den där, det var en ganska mild vinter, utom den kvällen. Då var det 12 grader kallt. Mm. Och då hade de ordnat så jäkla bra som hade gjort en bastu bredvid det. För vi skulle ju ta den här scenen i bastu också. Man hade gjort en jättefin bastu som de lyckats komma upp i en svindlande temperaturen av 30 grader på varmaste stället. Och så blåste det in genom bredväggarna där, lite kallt. Och då skulle vi ta det först. Och då måste ju likna någonting när de bär in mig. Då hissade vi upp ett par hinkar vatten i brunnen och slog över mig. Och så bar man in mig och så fick jag dö där lite. Det var jättetrevligt. Sen skulle vi ta den här famösa brunnscenen. Mm. Och det skulle göras några gånger. Jag måste ju hissas upp och ner här. Ja, och så tänkte jag, här ska vi göra jävligt bra nu. Så jag klättrar ner i brunnen, jag ställer mig där med foten i hinken. Det är 12 grader kallt ute. Jag ställer mig med foten i hinken och den börjar fyllas lite lätt med vatten så här. Så höll jag den här järnkättingen och så hade jag foten på en liten stege där för att det inte skulle bli för svårt. Det var lite djupt i brunnen också. Så stod jag där och väntade och så hörde jag Bengt gick omkring där och och grejade och ordnade lite där med folk och tala om. Jag tänkte, jaha, nu får han väl rappa på lite här. För jag började ju torka där nere i brunnen. Så jag tänkte, jaha, det är bäst jag får blaska på mig lite. Så jag måste ju se blöt ut. Så jag blaskade på mig en massa vatten där och väntade. Det hände inte ett skit. Han höll på att jodla med dem där uppe. Och sedan så började foten försvinna så här. Och sen försvann resten av benet och knät så här. Och så hade hela benet försvunnit. Jag tänkte, fan är det där? Men jag såg ju det. Men det hade blivit så kallt så det försvann. Och jag sa, ja, det ordnar sig säkert ändå. Så började skramla allting så här. Och så hör jag, ja, kamera! Vajert. Klappa! Börja! Vänta! Stod han. Vad är det han ska göra nu? Plötsligt blir det mörkt i det där hålet där uppe. Så här. Och då ser jag Bengt Lagerqvist som tittar ner på mig. Så här. Du, jag kommer att tänka på en sak här. Jaha. Vadå? Kan du försöka se lite frusen och chockad? Han kommer på det. Att jag kanske inte hade fattat det. Nej. Det var ett minne för livet faktiskt. Annars har du ju inte några minnen själv från den här tiden, beredskapsåren. Då var du inte så gammal. Nej, jag var inte så gammal då. Jag minns lite kuponger och så här. Och så lite morbröder som hade såna här lustiga kostymer på sig. Men du har gjort värnplikt själv? Ja. Det har ju alla gjort, mer eller mindre. Alldeles speciellt sätt. Alltså? Kan man säga. Var det svårt? Ja. Var underhållande måste jag säga. Jag fick inte vara med så länge. Jag sa. Nej. Hur då? Jag vet inte, de snabbutbildning. Ja. De såg den begåvad kille, han kan det här. Jag var motorcykelordonnans, jag var ju fantastisk på motorcykel. Och så tänkte han kan åka motorcykel. Honör kommer han aldrig lära sig. Går i takt kommer aldrig lyckas heller. Hur gjorde du honör?
Jag hade lite olika trick. Så hade jag... Då... Det är ju riktigt snett. Ja, men... Det sprack på tummen här. Så då... ska vara... Ja, just det. Den ska vara upp, sa de, och då blev det så. Så höll vi på att roa oss i 2 dagar med min tumme. Så här. Och sen så skulle den vara lite... Sen så när tummen var bra, då var det något annat fel. Ja. Så här. Så den gillade inte det här, utan då skulle handen vikas lite neråt. Då blev det så där. Så att det, jag såg hela tiden ut som ett solskydd. Och sen så skulle det vara lite kupat också. Det blev så jävla mycket problem sen. Ja. Så att vi fick aldrig någon. Jag bara förstår dem att... Ja, så sa de att Karlsson... Klar nu. Ja. Det var en förstärkning för Sveriges försvar. Ja, det var mycket lättare att få ordning på trupperna sen jag lämnade stället. Så vi skildes i bästa samförstånd. Mm. Men om det blir krig så vill de gärna att jag ska cykla lite på motorcykel. Ja. Och det gör jag gärna. Sveriges mest kände soldat. Ja, med ett så taskigt förflutet som militär. Jag lyckades inte riktigt där. Men... Är det inte ett problem för det här med Loffe? Att alltid bli kallad Loffe? Ingen säger Janne Karlsson, va? Jo, en del säger Janne Karlsson. Ja, dina kompisar. Det är de som roar sig tappert med loffandet. Loffe. Ja. Nej då, det är inget problem. Man vänjer sig faktiskt för det också. Mm. Ja. Och nu har du fått spela mot självaste Jarl Kulle till och med. Ja, till och med det. Tänk vad... 2 världar som möttes. Ja, visst. Och ju musik uppstod när det var så. Vi älskade varandra så det började växa blommor bakom öronen. Det var så trevligt. Så. Jag har ringt Jarl Kulle. Hör du och bett att få ett uttalande om. Ni har gjort en tv-serie ihop. Ja, vi hade så skojigt så. Kan man törst du höra vad Jarl säger om dig? Ja, jag vet inte. Det går väl att klippa bort? Nej. Så här säger han. Han säger så här om dig. Ja. Att det är en skojig och trevlig kille med stora talanger. Och att det är roligt att jobba med begåvat folk. Ja, han har gott om det med den. Ja. Det var fint, va? Ja, det är en fin pojke det där. Det är bra. Skönt att höra. Lilla Jalle. Tack ska du ha. Jag ska säga något vackert om det också. Om de frågar mig. Det är klart det finns delade meningar om dig kanske. Jag gick ut på stan här med en mikrofon och en kamera och frågade vad tänker ni på när ni hör namnet Janne Loffe Karlsson? Så här sa de. Så där. Då tänker jag på den här någonstans i Sverige som jag såg honom sist. Titta in bastu. Vem är det? Ja, han är med i Cypress-Sverige hela tiden. Loffe? Ja, det är en härlig kille. Ja, det är han som svär och ovekar sig i tv. En sån där stackars stockholmare som inte har fått lära sig riktigt svenska. Sen vet jag att han är aktuell i Storbrunn runt 80 dagar med Jarl Kulle. När man var yngre så missade man aldrig någon av hans filmer. För det var ju bland det roligaste man kunde gå på bio och se. Du, vi får nog ta om det här för att jag tror vi talar om olika Loffe. Vi menar alltså? Loffe Karlsson, han är någonstans i Sverige, vet du, och inte Loffe Arlö. Jaså, han Loffe? Ja. Men det har jag aldrig hört talas om. Ja, popsånger kanske? Ja, honom har bara mött en gång, va, bara för att han servar så konstigt, va. Kommer inte ihåg var det var någonstans, men jag tror att det var någonstans i Sverige, va. Man missar inte ett enda avsnitt, för han är en jätterolig och festlig kille. Karlsson, Karlsson. Är han gift med Sickan Karlsson? Det är Jolo. Han är sådär medelmåtta. Ja. Den rollen den gör han toppen. Vi sätter spända framför tvn hemma. Och det var Jolo. Han är väl militär. Och så garvar han jämt. Ja. Jag var ju lysande. Det var en där som Super inte var riktigt bra. Super och svär i tv, det var tydligen en som tyckte... Ja, men Bengt han ransonerade mina svordomar. Jaha. Kolossalt. Vi blev nästan osams på det. Mm. Ja, han sa, där ska du nog inte svära. Ja, men jag skulle nog vilja säga ett litet jäklar där. Mm. Nej, det går inte så. Men de glömde ju att påpeka att du är en fantastisk sportsman. Du utövar ju alla... Ja, de har inte hunnit med i sig. Stor slalomåkare. Ja, framstående. Ja. Hela året måste ju utrymmas när du åker, har jag hört. Ja, jag har faktiskt en del rekord. Men du kan åka slalom. Ja, det är det mellan pinnar. Mm. Ja, just det. Då tycker du Stenmark är bra då? Ja, det är en fin kille det.
Han har hejat på hela säsongen och förra också lite grann. Ja. Varför är han så bra då? Vad är han gör? Jag kan inte det här med slalom, men vad är det som... Han åker lite fortare än alla andra. Men... vad är det som är viktigt i slalom? Ja, du kommer fort ner. Ja, men hur gör man det? Är det balansen eller är det... Ja, det är koordination och balans för att ta sig ner. De åker så jäkla bra, de här allihop som är där. Men han och Tony och jag tror en eller två till, de är faktiskt de är kolossala. De tappar inte fart i svängarna. En vanlig människa som åker så fort han gör en sväng så bromsar det. Ja. Det blir en bromsande sväng. Men de åker på sånt sätt så att när de går ur svängen så får de mera fart. Egentligen. Det är där det ligger. Ja, de kan åka på platta marken nästan. Nu överdriver jag. Hur bra är du då? Ja, det får jag öva lite så ska han få en match, lilla Plutten. Nej. Så har du boxats också? Jag är inte så bra. Du har varit boxare? Ja, det var inte så märkvärdigt med det heller. Men jag brukar träffa och jag slår rätt så hårt och det är svårt att träffa. Mm. Blir du knockad någon gång? Nej, det blev jag inte. Av en olyckshändelse blev jag knockad en gång. Det var lite larvigt det faktiskt. För att jag gick undan, jag duckade för ett slag. Och sedan så skulle jag upp då. Vet, man flyttar på sig så att den som var där inte längre där. Mm. Lärde jag mig av den här, vad hette han förresten? Han var bra. Oj, oj, oj. Han som var döv. Vad hette han? Svensk. Ja, jäklar vad han var bra. Han gick inte att träffa. Nej, var säkert. Han boxade sig ett SM, tror jag. Tre ronder. Och till slut så var motståndaren tyckte att det här var ju hopplöst. För det var ingen hemma. Nej, det var som boxas med ett spöke. Och så tittade han upp så här på dem så här. Och så var han ju så snäll så han duckade hela tiden. Puff, så råkade han slå till den andra. Han slår ju som en gräddbakelse. Och puff, sa han mitt på näsan. Oj, hur gick det? Mitt i matchen. De andra dödat där. Så här. Puff, oj, han råkade träffa en smäll också. Mm. Men då duckade jag så här, skulle jag göra om hans bravat och komma upp och göra mitt program. Ja. Men då han som missade, han måste ju snabbt tillbaka. Och jag var så snabb upp där, så rit, wit, bonk, då fick armbågen i roten. Och sen vaknade jag stående på knäna och undrade hur matchen gick. Ja. Vaknade du vann? Ja, just det. Någonting i den stilen. Du måste ju ha ärvt, jag vet inte om ni känner till det, men Jannes pappa var ju en enastående bra tyngdlyftare. Ja, det var han. Hur många gånger var han svensk mästare? Ja, jag håller dålig ordning på det. Nu ska du se här att jag vet. Jag ser. Jag har fått ett papper här. 1918 vann han sitt första SM i tungvikt. Sen vann han lättvikt 1920, 1921, 22, 23, 26 svensk mästare. Och fyra i tungvikt vid olympiaden i Antwerpen. Ja. Fantastisk pappa. Ja, det var en jäkla kille där. Ja, han blev bara värre och värre sen. Minns du någonting av hans övningar? Han var ju ute och till och med rist i folkparken och lyfte folk. Nej, jag var sist av barnen, förstår du. Mm. Så att jag hann aldrig uppleva hans starka år riktigt. För han blev ju sjuk sedan, tyvärr. Men jag minns lite grann när han på flaterna. De hade så här, atletklubben hade så här sommarläger och lite grejer där de lyfte. Och alla ville att Erik skulle lyfta och de höll på att baxa på de här stora vikterna. Och så gick han fram och tog dem med två fingrar. Så. Och så kastade han upp allt i luften och sprang. Och sen minns jag ju varpakastningen. Det är bland det roligaste. Han var ju så fruktansvärt stark. Då hade han... han hade ju ett plåtslageri och sådär. Och så göt han gjorde alla de här skivstängerna också. Och då göt han de här varpastenarna. Så alla skulle ha en likadan sten och kasta med en sån här varpa. Så då på söndagarna, då var det sill och hejsansvejsan där ute i buskarna. Och vi badade och sånt där. Och så efter lunchen då här, så skulle då alla släktingarna och pappa kasta varpa. Och det enda jag minns av de här jävla varpaövningarna, det var pokulerandet om hur långt pinnarna skulle stå från varandra. Ja.
Ja, det är korrekt, sa pappa Erik. Jag har mätt upp avståndet i Pergamon. Nej, men det här, det är för långt. Nej, det är enligt internationella regler. Han fuskar som fan. Han har gjort de här stora jävla stenarna. Och han kastar ju en sån här. Wupp, bara. Puff, kommer med precision fram till pinnen. De andra tog ju i sig med på att få hjärnblödning. De kom ju inte, kunde inte kasta så långt, ens med sats. Det var därför tjafsades det hela jävla söndagarna om hur långt pinnarna skulle stå från mig. Hörde i skon. Nej, Erik! Pinnar! Flytta inte pinnen! De jävla pinnarna. Det var ju enkelt att flytta dem lite. Det gick inte. Han visste hur långt han kastade med precision. Det var jävligt kul. Sen har du ju varit trumslagare. Ja, jag tycker nästan att jag är trumslagare fortfarande. Hansson och Karlsson, var det så? Ja, det var en liten trevlig orkester. Vad var det för sorts orkester? Var det popband eller? Nej, ja, nej, det kan man det var, säga. Det var ett musikkapell, kan man säga. Jag har alltid haft lite svårt för det här. De ska ju alltid ordna till så att man hamnar i fack. Ja, ja. Alla orkester ska hamna i ett fack. Mm. Passar det för att sjunga en tango, för då blir du tangosångare resten av livet. Ja. Och du är militär. Ja, just det. Nu är jag militärfars. Vet du vad jag är då? Jag är Göteborgs Dick Cavett. Ja. Lycka till. Du vet vem det är, va? Det är han i min... Ja, det är Hagge. I Amerika, ja. Yes, Dick Cavett. Han och Marlon Brando. Ja. Det är bara skillnad att han får hålla till godo med Marlon Brando och jag får ha Karlsson, ja. Jaha. Ja, men han har ringt sett, men jag tycker det är såna jävla resor. Ja, det är det. Ja, det är det. Jag tyckte det räcker att åka till Göteborg. Ja, alltså Hansson och Karlsson orkester. Vad hände nu? Jag har skrivit upp någonting här. Happening i Jovenskyll. Ja, det var inte Hansson och Karlsson. Det var inte Hansson och Karlsson, men det var du. Nej, det var Lasse Werner och hans vänner. Ja, vad hände där? För det har någon berättat, en musiker. Ja, där hände märkliga saker. I Finland. I Finland. Ja, Jovenskyll, vacker stad. Vansinnigt vacker. Stora träd och sånt här. Tallar heter det. Och så har de ett universitet. Där har de en 10-dagars kulturfestival med musik och teater och film och allt möjligt. Och det var jättetrevligt. Bland annat så var det en happening som Ken Jove gjorde som gick alldeles åt helvete. Ska du inte göra det? Jo, men här slog alla tänkbara rekord. Han var lite deprimerad sen ett par, tre år. Nåväl. I alla fall, slutet på den här happeningen så efter den så skulle det bli en landslagsmatch i musik. Det var också en sorts happening. Det var Sverige-Finland i musik. Och den utspelades på en fotbollsplan så här. Så vi startade från varsin ände så här med musikinstrument. Och så var det vissa regler så här. Man, två stycken spelade ut en. Så att om man var två som spelade mot en, då måste han vara tyst. Men om han skrek ett snuskigt ord så fick han spela. Jag har varit akutande där, vet du, med trumslagare och trombonister och grejer. Då vi startade från varsin sida och vi gjorde en chockstart när signalen gick, så kutade vi rakt ut på fältet. Så jävligt tjusigt. Så att vi blev ju behärskade mittfältet. Det måste ju du gilla. Och så vi spelade där väldigt. Och så hade mitt i det här så blev det en rökbomb. Väldigt tjusigt där i en dal så här gick ner. Det var så vackert så du kan inte föreställa. Och det här var sent på kvällen då. Och sedan så när det här spelet var slut så skulle alla springa åt varsitt håll, va? Och så gå upp till sina platser igen. Och det var en ändring så. Men Christer Bostedt, den här utmärkta saxofonisten, han hade inte hört det här nya slutet. Så att när vi hade spelat så här så stack vi åt alla håll. Och sedan så gick vi upp och så hette vi på där och grejade och så var vi och tittade på lite annat. Och sen hette vi på klädd om, då var klockan 3 på morgon tror jag, någonting sånt där. Och då plötsligt saknade vi Christer Bostedt. Var är Christer Bostedt? Ja. Så vi började leta efter honom där på universitetet och så frågade vi då en, har du sett Christer Bostedt? Vem är Christer Bostedt? Ja, det är en liten kille som spelar saxofon.
Nej, inte vet jag. Men det står en jävel på fotbollsplan. Vi kutar ner mot den där fotbollsplanen. Och då står ensam i morgondimmorna. Oerhört vackert. Christer Bostedt på fotbollsplan och spelar saxofon. Och vi kommer ner till honom. Och då hör vi långt i fjärran så hör vi en annan saxofon som spelar dötaskigt så här. Landsorts fyr dimma. Bra. Och de spelar blues mot varandra. Och Christer Bostedt, han är skitförbannad. Och säger, hej, vad står du här för? Hej, här har jag stått i 4 timmar och spelat med den där jävla idioten. Och så spelar han. Han hade ju motståndare fortfarande. Han kom aldrig därifrån. Så vi fick vi vilt våld att försöka ta honom därifrån. Vi har ju ett trumset här. Vågar vi släppa lös det en 30 sekunder på trumset? Om Arne vill låna ut. Så fruktansvärt. Tycker ni inte det? Jo. Happening. Jag spelar Pottan Sveriges stentrappan. Varsågod. Var det 30 sekunders? Du har någonting gjort någonstans under den här inspelningen som handlar om ryggskott. Det är ju inte någonting att skämta om egentligen, men det gjorde du. Är det inte det? Är det så roligt? Jävligt roligt. Hur sett Christer Bostedt med sitt ryggskott? Jag har skaffat den här. Han var så sur på oss. Det är den här jag menar. Den har du verkligen gjort, har jag fått reda på, i Haparanda eller någonstans. Ja, den har jag gjort i Haparanda. Ska vi göra den här nu om du vill, så får vi fråga publiken här om de tycker att... Att man får skoja med Christer Bostedt när han kom först med sitt ryggskott. Mm. Och sen så kommer resten av bandet efter likadant. Jävligt skojigt. Behövs det rekvisita för att göra det här? Eller? Talarstol har vi en om det behövs. Här. Piano. Ja, det har vi. Piano behövs inte. Piano behöver inte. Ska jag göra den så här? Ska jag höra? Vill att jag ska? Nej, det vill jag. Nu är det alltså, de vill det. Så. Ja, sen får vi höra vad de tycker sen. Ja, vi hör vad de tycker sen. Ja. Jaha, ska du börja här? Egentligen eller? Ska man ha frack på sig. För... Ja, det tänker vi oss. Frack. Vi tänker oss att jag har svalskärt. Ja. Och är lite äldre, några år äldre. Och vi tänker oss nu en fullsatt salong med folk som ska höra på föredrag. Och här kommer då professor Smylgr som ska hålla ett föredrag. Vad heter han? Smylgr. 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 Bra namn. Och så ser man alltså bara den tomma scenen. Och så kommer då den här Smylgr. Smylgr. Och han kommer. Kan jag börja? Alla är förväntansfulla. Kan jag börja nu? Ja. Det här är reklam. Ja. Skapa problem. Hur kommer han då? På plats är färgat tyst. Nu kommer jag. Kommer jag. Mina damer och herrar, vi ska idag beröra en av de stora folksjukdomarna. Ryggskott.
ryggskott i en åkomma som sätter in blixtsnabbt. Vem som helst kan råka ut för denna åkomma. Men som det förefaller är utomhusarbetare mest utsatta för åkommarna än sådana som sitter och arbetar i uppvärmda lokaler. Att vara fullt rörlig och i nästa ögonblick blir det helt invalidiserad. Ja! Detta är ryggskottets fredska verkan. Ibland är åkomman något lindrigare, så den som blir utsatt för åkomman kan att det är möjligt att med korta stapplande steg ta sig fram till närmaste telefon för att kalla på hjälp. Den som råkar ut för ryggskott när den uppträder i sin värsta form kan inte ens gå. Hur blir det då för den som arbetar inom några kilometer eller några mil bort? Till exempel skogshuggare, jägare, fiskare, skogvaktare och övrigt folk som har till hobby att ta långa skogspromenader eller orientera eller liknande. Deras enda möjlighet att ta sig fram till bebodda trakter eller bebyggelse blir då att åla. Åla eller krypa fram. Hur blir det då i en sådan situation? I en sådan situation om en bäck som är full med vatten spärrar vägen. En bäck som ni får ut med ett lätt hopp, eller ett skutt, eller ett långt steg, tog er över. Om ni vill fortsätta att krypa, eller åla, blir ni tvungna att då krypa ner i det kalla vattnet. Och bli fullständigt genomvått. Att vara genomvått! I sträng kyla är detsamma som att man fryser ihjäl på ett par minuter. Alltså, därför ett välment råd för dem som vistas ensam ute i markerna. Bygg en spång över det. Då har ni möjlighet att ta er fram med torra kläder. Detta är absolut den bästa livförsäkringen som ni efter nämnda förhållanden kan få och kostar ingenting, bara några få minuters arbete. Du har ju faktiskt sysslat en hel del med teater. Ja. Det vet inte så många om. Nej, det är alldeles riktigt. Du började på Stockholms stadsteater, va? Ja. Det gjorde det när det började bli. Hur kom man på att du skulle skådespela? För du har ju ingen teaterutbildning. Nej, jag vet inte det. Folk har ju så taskigt omdöme som vi är. Ja. Nej, men man går väl inte bara och pekar på dig och säger, här har vi en skådespelare. Jo, visst. Det gjorde de. Nej, det gjorde de inte. Jag fick hjälp av mitt portrat. Mm. Ja. Men nej, det börjar som allting jag har gjort. Det är tur eller otur. Mm. Det började med att jag spelade på Stadsteatern trumme. Och då var vi med i sådana uppsättningar där musiken inte satt i ett dike och spelade. Mm. Utan vi spelade alltså med skådespelarna på scenen. Så att vi var både musiker och någon sorts skådespelare. Mm. Och det gick ganska bra det där. Och sedan så fick jag en annan roll där man behövde någon som kunde bullra lite på trummor och kunde skådespela. Då visste man inte hur man skulle, om man skulle ha en skådespelare som kunde spela trummor, det hittar de ingen. Och då måste de försöka hitta någon som kunde spela trummor som kunde skådespela. Ja. Och det hittade det de. Jaha, det gjorde de. Och det var jag naturligtvis, det var lilla jag. Mm. Och så det gick riktigt bra faktiskt. Då skramlade jag på de där trummorna och så pratade jag lite och hade trevligt med folk där. Och sen fick du lite roller på Pistolteater och ramlade in där på löpande band. Till och med Dramaten.
Ja, till och med där hade de taskigt om det. Hur passar du in där? Det är en kunglig teater med kungliga skådespelare. Hur passar Janne Carlsson in där? Trumslagare Janne Carlsson. Det gick utmärkt. Var det? Ja, kungen kom aldrig. Utan vi fick vara i fred där och skådespela. Och då, det var faktiskt mest för barnen också. Mm. Så vi skrämde dem riktigt ordentligt, stackars barn. Ja, barnteater har du synpunkter på. Har jag det? Ja, har du inte det? Du har ju spelat mycket barnteater. Jag har inga synpunkter på någonting. Ja, men det är ju skönt att spela för barn, va? Ja, det är inte alls så tokigt, ska jag tala om för det. Nej, tala om det då. Varför är det så bra att spela för barn? Jo, för att barn, de lever sig in mycket mer i en föreställning än en vuxna människa. Sen måste man vara lite snabbare med barn. Och sedan så får man... man får inte veta alltså efter föreställningen om det var bra eller dåligt. Det får man veta medan man spelar. Ja, på samma gång som man säger bla bla bla, så får man svaret på det. Om man är bra. Det märkligaste är när man spelar barnteater så har man en publik som pratar hela tiden. Man spelar inte för en tyst publik. Nej. Utan det är så... För de talar om vad de ser med varandra. Mm. Och en del blir nervösa på det, men om det är tyst där i salongen, då är man verkligen på halis. Ju mer de pratar, desto bättre är det i stort sett. Så att man måste vara lite snabbare, annars så hinner de tröttna på det. De ser inte skådespelaren utan rollen. Ja, och sen så kan man tala om att nu låtsas vi att vi är i skogen. Mm. Och så, då ser de skogen. Då är man i skogen. Då är man i skogen. Men det går inte med en vuxen publik att säga, det här är skog. Mm. Där håller du upp till de blir 10-12 år så här. Sen spårar du sig. Saknar du inte teaterutbildning? Det vet jag inte. Jo, faktiskt, ibland gör jag det. Jag vet inte om jag gör det. Men jag tror att om jag hade gjort som jag skulle ha gjort, så skulle jag ha gjort som folk sa. Då hade jag haft utbildning nu. Men jag vet inte om det hade varit bra eller dåligt. Men ibland så skulle jag vilja ha lite mer teknik och... Ja, under fötterna. Sådär, så man är lite mer bergis på så. För att nu oroar jag mig ibland för en del grejer. Kanske i onödan och sådär. Det var du som lanserade den här idén om jourhavande trubbadur. Ja, tänk om man var trubbadur ändå. Du vill ha folk som står på gatan och sjunger för folk. Garvar åt folk. Ja, det vore trevligt. Du tycker det är fel på det här samhället när det gäller kontakten mellan... Ja, det är lite taskigt med det faktiskt. Hur då? Ja, för det första så har de byggt om det. Om vi tar som exempel Stockholm. Det finns ju inte. Stockholm nu, det är en bank och en trafikkarusell och så är det en jävla massa förorter runt omkring. Och alla de är uppbyggda med ett hus i mitten där allting finns. Och sedan... lite grejer omkring där folk får ha sina grejer som de har köpt i den här lådan. De träffar aldrig varandra. Och det vill du ändra på? Ja, ska de träffa varandra då måste de ju gå någonstans som kostar pengar och det är dyrt och så måste man åka och grejer. Det är så besvärligt. De bygger fel. Så att folk har ingen naturlig kontakt med varandra. Mm. Och här måste man bygga så. För att det här är inte som i Spanien eller de andra sydliga länderna där man kan vara ute på gatan. Nej. Här är man inte ute på gatan mer än några månader på året. Och då är alla semester, då är de på en campingplats. Då är det bara de här andra lirarna som får gatan i fred och går omkring på. Men jourhavande trubbatur vore ju en lysande idé. För att det är ju förbjudet att spela på gatan, som du vet. Ja. Det är ju störande av ordningen, hur det nu kan bli det. Det finns ju andra som är mer störande för ordningen än trubbadur. Du har ju prövat det själv och gick ut på stan och sjöng. Jag gick ju alla tiders. Och det var skattefria pengar. Nej, det är det som är problemet, att det är skattefria pengar. Mm. Det går inte att sköntaxera om. Alltså därför... du menar den här kollekten som kommer? Ja, just det. Och då... tycker jag, om man då anställde alla de här trubadurerna vi har och utbildade lite flera såna här killar som är bra kontakt med det. Folk vill gärna prata med varandra men de har inte blivit presenterade. Mm. Och då är det praktiskt att ha den här jourhavande trubaduren som spelar lite glada bitar. Så här, allra. Och så säger någon, ja, jag heter ju Andersson. Mm. Ja, vad kul.
Och så, då har man börjat där. Så kan de börja prata och så spelar man på hemvägen och frånvägen. Och då har alla de här statligt eller kommunalt anslag och får månadslön. Va? Och då kan man ju dra skatt. Alltså slipper man betala pengar direkt till själva trubaduren. Och då har alla trubadurer försörjning, får chans att öva och de får chans att träffa alla människor. Och folk... Det är bara fördelar. Och folk blir glada. Ja. Ja. Ja, vi får hoppas det går igenom. Du funderar en hel del över såna här saker. Jag tror du har sagt här någonstans att du är populär nu och alla känner till det. Och att du på något sätt skulle vilja använda den här populariteten på något påtagbart sätt och hjälpa andra. Eller? Jag vet inte hur jag ska börja mot. Jo, men du sa till mig innan det här programmet när vi satt och, här förut och sa du att du skulle vilja resa i skolorna. Ja. Vad ska du göra där? Ja. För att hjälpa dagens ungdom då som du... Ja, jag kände faktiskt så ett tag. För att hela tiden så tänkte jag, du vet, Hasse och Tage, det är ju två begåvade figurer. De lyckas upplysa om saker och ting och skoja lite med sånt som är lite tveksamt, sådär, om det är riktigt eller inte. Och de gör på ett sånt sätt så att de får publik som lyssnar och tittar på det. Och de väcker en tanke så de kan börja tänka själva. Det tycker jag är ett jäkla bra sätt. Och jag var i många år avundsjuk på de här lirarna och tänkte att fan, vänta bara när jag kommer i den sitsen så att det är någon som vill lyssna på mig. Plötsligt så vet jag inte vad jag ska säga. Men det måste känns rätt märkligt. Ja. Ett ärende. Ja, då tänkte jag så här. Om jag skulle kunna göra lite nytta med de här... För ungdomen av idag, de har ju en jävla massa problem. Och de som är 17-18 år nu, de växte ju upp i de här åren där man inte skulle röra på sig och sådär. Mm. Och det är alldeles för mycket människor som har problem med sån här underhållningsmateriel som man röker och sprutar i sig. Narkotika? Ja. Och då tänkte jag att jag skulle försöka göra någonting. Vadå? Ja, just det. Vadå? Jag visste inte vad jag skulle göra. De var någon som frågade mig om jag ville resa i skolorna och berätta roliga historier. Mm. Och det var då jag tänkte att man kanske skulle göra det här. Men vad kan du säga till dem som inte läkare och medicinalstyrelser och andra kan säga? Ja, för det första så kanske de tror på vad jag säger. För att jag har ju... Jag spelar ju musik och sånt där. Och det vet ju alla att musiker, de är ju inte kloka. De roas ju med alla gifter som finns dygnet runt i hela sitt liv. Och blir kolossalt gamla. Men... Medan de här institutionerna sällan vet vad de har ingen egen erfarenhet av vad det är frågan om. Och vet inte hur man, om man nu vill slippa ifrån det här, hur man bär sig åt riktigt. Jag tycker med märka att de har gjort fel på många sätt. De som har klarat sig ur de här problemen, de har faktiskt grävt upp det själva och fått lite hjälp. Och det är det som är problemet med den här hjälpen. Det är det att man måste få den som ska hjälpas och hjälpa sig själv ordentligt. För att som det är ordnat nu så ställer man bara krav på samhället och säger ja, hjälp mig då för fan. Morsan och farsan betalar skatt för hela sitt liv. Hjälp mig. Och det fungerar inte. De måste hjälpa sig själva. Om jag hade en sån här klinik eller kunde göra någonting så skulle jag råda alla till... De som inte har börjat med de här dumheterna, för det är dumheter. Så för att undvika att åka dit på det så ska de träna. Idrott? Ja, så in i helvete. Mm. Ja, det är säkert. Bara man är stark som satan, då har man vilja. Och det är vilja som behövs. Jag ser ju så mycket viljelösa människor på dagen. Det är det värsta som finns. Måste finnas en vilja i kroppen. Och det var vad min pappa gav mig. Annars hade inte jag varit levande idag. Han fixar vilja där så att man... Sist fick man inte komma. Och nummer två var ju misslyckat. Först! Du kommer först, jävlar! Alltså. Det var bara först. Och det är vilja man måste ha. Har man styrka så har man själslig balans också. Och har man nu torskat dit på sånt här och har problem med det, då gäller det att sätta igång och träna.
Och tar man in någon på en sån här klinik så ska man inte avgifta dem och göda dem och sen skicka ut dem. För de har kondis för 10 meter promenad. Mm. Sen så tänker man, vad tungt det går. Mm. Finns det ingen som har någonting att pigga upp det hela med? Mm. Det går inte. De ska in där och sen sätter vi igång motion, hopprep. 2 timmar hopprep. Ja, svimman. Gatorado så upp igen. Nytt hopprep. Nej, men de ska träna så att de har idrottsstatus där. Okej, okay, nu kan de hoppa ut. Och då torskar de inte igen. Faktiskt. Ja, nu har du fått säga det här. Ja, lite lätt av det. Mm. Men det är ganska viktigt. Och så har vi fått veta att Janne Karlsson då inte bara är en glad gamäng utan har lite socialt samvete också. Förutom att du är naturligtvis lite galen, va? Ja, men det är bara för att överleva. Mm. Själv. Men jag tänkte faktiskt... Ja, finns det något mer att förstöra? Jag tänkte vi i grunden skulle kunna förstöra din signaturmelodi här. Åtminstone en vers och en refräng. Vi har inte talat om det här. Vad har du för tonart numera? Ja, jag har lite varierande. S är en kul ton. Har vi S-dur? Den här låten, ska vi inte förstöra den också? Jo, den här. En vers och en refräng. Det här ska jag tala om för. Det här är en höjdare. Det är en fin grej. Ska vi prova en S-dur? Ja, vänta lite. Vi ska ha ett nytt lavemang. Jag måste börja om så här. Han börjar ju så hastigt. Så ja, du var inte med. Frågan om. Ja. Min festman, han var modelejan. Den du skämmer kan hända för min skull. Jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sen förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat. Men det gör detsamma. Oj, oj, oj. Ja. Ja, var den. Ja, och där slocknade Musikaliska akademins belysning antagligen. Gjorde den det? Moden. Ja, hoppas Billy Eckstein lyssnar på det här. Det här brukar Lasse och jag göra. Det här var den galnaste tv-inspelningen jag har varit med om i hela mitt liv. Tack ska du ha för att du kom till Göteborg. Tack så mycket. Tack. Får vi lite blommor här också? Har vi det? Får vi blommor? Ja, jag vet inte. Ja, det är efter programmet. Tack, Jan. Tack ska du ha. Mina damer och herrar, vi ska idag beröra en av de stora folksjukdomarna. Ryggskott. Ryggskott är en åkomma som sätter in blixtsnabbt. Vem som helst kan råka ut för denna åkomma. Men som det förefaller är utomhusarbetare mest utsatta för åkommarna. En sådana som sitter och arbetar i uppvärmda lokaler. Att vara fullt rörlig och i nästa ögonblick blir det helt invalidiserad. Ja! Detta är ryggskottets fredska verkan. Ibland är åkomman något lindrigare, så den som blir utsatt för åkomman
kan att det är möjligt att med korta stapplande steg ta sig fram till närmaste telefon för att kalla på hjälp. Den som råkar ut för ryggskott när den uppträder i sin värsta form kan inte ens gå. Hur blir det då för den som arbetar inom några kilometer eller några mil bort? Till exempel skogshuggare, jägare, fiskare, skogvaktare och övrigt folk som har till hobby att ta långa skogspromenader eller orientera eller liknande. Deras enda möjlighet att ta sig fram till bebodda trakter eller bebyggelse blir då att åla. Åla eller krypa fram. Hur blir det då i en sådan situation? I en sådan situation om en bäck som är full med vatten spärrar vägen. En bäck som ni får ut med ett lätt hopp eller ett skutt eller ett långt steg tog er över. Om ni vill fortsätta att krypa eller åla blir ni tvungna att då krypa ner i det kalla vattnet och bli fullständigt genomvått. Att vara genomvått i sträng kyla är detsamma som att man fryser ihjäl på ett par minuter. Alltså, därför ett välment råd för dem som vistas ensam ute i markerna. För 10 meter promenad. Sen så tänkte jag, vad tungt det går. Finns det ingen som har någonting att pigga upp det hela med? Det går inte. De ska in där och sen sätter vi igång motion. Hopprep. 2 timmar hopprep. Ja, svimman. Gatorado så upp igen. Nytt hopprep. Nej, men de ska träna så att de har idrottsstatus där. Okej, sen nu kan de hoppa ut. Och då torskar de inte igen. Faktiskt. Ja, nu har du fått säga det här. Ja, lite lätt av det. Mm. Men det är ganska viktigt. Och så har vi fått veta att Janne Karlsson då inte bara är en glad gamäng utan har lite socialt samvete också. Förutom att du är naturligtvis lite galen, va? Ja, men det är bara för att överleva. Mm. Själv. Men jag tänkte faktiskt... Ja, finns det något mer att förstöra? Jag tänkte vi i grunden skulle kunna förstöra din signaturmelodi här. Åtminstone en vers och en refräng. Vi har inte talat om det här. Vad har du för tonart numera? Ja, jag har lite varierande. S är en kul tonart. Har vi S-dur? Den här låten. Ska vi inte förstöra den också? Jo, den här. En vers och en refräng. Det här ska jag tala om för. Det här är en höjdare. Det är en fin grej. Ska vi prova en S-dur? Ja, vänta lite. Vi ska ha ett nytt lavemang. Jag måste börja om så här. Han börjar ju så hastigt. Så ja, du var inte med. Frågan om. Ja. Min festman, han var modelejan. Den du skämmer kan hända för min skull. Jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sen förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat. Men det gör detsamma. Oj, oj, ja. Ja, var den. Ja, och där slocknade Musikaliska akademins belysning antagligen. Gjorde den det? Ja, hoppas Billy Eckstein lyssnar på det här.
Det här brukar Lasse och jag göra. Det här var den varpa kastningen. Aha. Det är bland det roligaste. Han var ju så fruktansvärt stark. Då hade han han hade ju ett plåtslageri och sån där, och så göt han gjorde alla de här skivstängerna också. Och då göt han de här varpastenarna så alla skulle ha en likadan sten och kasta med en sån här varpa. Mm. Så då på söndagarna, då var det sill och hejsan svejsan där ute i buskarna och vi badade och sånt där. Och så efter lunchen då här så skulle då alla släktingarna och pappa kasta varpa. Och det enda jag minns av de här jävla varpaövningarna, det var pokulerandet om hur långt pinnarna skulle stå från varandra. Ja, det är korrekt, sa pappa, Erik. Jag har mätt upp avståndet i pöjning. Nej, men det är för långt. Nej, det är enligt internationella regler. Han fuskar som fan. Han har gjort de här stora jävla stenarna. Och han kastar ju en sån här, whoop, bara, puff, kommer med precision fram till pinnen. De andra tog ju i som upp och få hjärnblödning. Kom ju inte, kunde inte kasta så långt, ens med sats. Det var därför tjafsades det hela jävla söndagarna om hur långt pinnarna skulle stå från mig. Hörde i skon, nej Erik, pinnar, flytta inte pinnen! De jävla pinnarna. Det var ju enkelt att flytta dem lite. Det gick inte, han visste hur långt han kastade med precision. Det var jävligt kul. Sen har du ju varit trumslagare. Ja, jag tycker nästan att jag är trumslagare fortfarande. Hansson och Karlsson, var det så? Ja, det var en liten trevlig orkester. Vad var det för sorts orkester? Var det popband eller? Nej, ja, nej det kan man det var, säga. Det var ett musikkapell, kan man säga. Jag har alltid haft lite svårt för det här. De ska ju alltid ordna till så att man hamnar i fack. Ja, ja. Alla orkester ska hamna i ett fack. Mm. Passar det för att sjunga en tango, för då blir du tangosångare resten av livet. Ja. Och du är militär. Och, ja, just det. Nu är jag militärfars. Vet du vad jag är då? Jag är Göteborgs Dick Cavett. Ja. Lycka till. Du vet vem det är, va? Det är han i min... Ja, det är Hagge. I Amerika, ja. Yes, Dick Cavett. Han och Marlon Brando. Ja. Ja. Oh. Det är bara skillnad att han får hålla till godo med Marlon Brando och jag får ha Karlsson, ja. Ja, men han har ringt sett, men jag tyckte det är såna jävla resor. Ja, det är det. Jag tyckte det räcker att åka till Göteborg. Jo, alltså Hansson och Karlsson orkester. Vad hände nu? Jag har skrivit upp någonting här. Happening i Jovenskyll. Ja, det var inte Hansson och Karlsson. Det var inte Hansson och Karlsson, men det var du. Nej, det var Lasse Werner och hans vänner. Ja, vad hände där? För det har någon berättat en musiker. Ja, det här hände. Folk. Det är bara fördelar. Och folk blir glada. Ja. Ja. Ja, vi får hoppas det går igenom. Du funderar en hel del över såna här saker. Jag tror du har sagt här någonstans att... Du är populär nu och alla känner till det, och att du på något sätt skulle vilja använda den här populariteten på något påtagbart sätt och hjälpa andra, eller? Jag vet inte hur jag ska börja mot. Jo, men du sa till mig innan det här programmet när vi satt här förut och sa du att du skulle vilja resa i skolorna. Ja. Vad ska du göra där? Ja. För att hjälpa dagens ungdom då som du... Ja, jag kände faktiskt så ett tag. För att... Hela tiden så tänkte jag, du vet, Hasse och Tage, det är ju två begåvade figurer. De lyckas upplysa om saker och ting och skoja lite med sånt som är lite tveksamt, sådär, om det är riktigt eller inte. Och de gör på ett sånt sätt så att de får publik som lyssnar och tittar på det. Och de väcker en tanke så de kan börja tänka själva. Det tycker jag är ett jäkla bra sätt. Och jag var i många år avundsjuk på de här lirarna och tänkte att fan, vänta bara när jag kommer i den sitsen så att det är någon som vill lyssna på mig. Plötsligt så vet jag inte vad jag ska säga. Men det måste känns rätt märkligt. Ja, lite ärende. Ja, då tänkte jag så här. Om jag skulle kunna göra lite nytta med de här... För ungdomen av idag, de har ju en jävla massa problem. Och de som är 17-18 år nu, de växte ju upp i de här åren där man inte skulle röra på sig och sådär. Mm. Och det är alldeles för mycket människor som har problem med sån här underhållningsmateriel som man röker och sprutar i sig.
Narkotika? Ja. Och då tänkte jag att jag skulle försöka göra någonting. Vadå? Ja, just det. Vadå? Jag visste inte vad jag skulle göra. De var någon som frågade mig om jag ville resa i skolorna och berätta roliga historier. Mm. Och det var då jag tänkte att man kanske skulle göra det här. Men vad kan du säga till dem som inte läkare och medicinalstyrelser och andra kan säga? Ja, för det första så kanske de tror på vad jag säger. För att jag har ju, jag spelar ju musik och sånt där, och det vet ju alla att det, musiker, de är ju inte kloka. De roas ju med alla gifter som finns dygnet runt i hela sitt liv och blir kolossalt gamla. Men medan de här institutionerna sällan vet vad de har ingen egen erfarenhet av vad det är frågan om. Och vet inte hur man, om man nu vill slippa ifrån det här, hur man bär sig åt riktigt. Jag tycker, och då skulle vi göra den där, det var en ganska mild vinter, utom den kvällen. Då var det 12 grader kallt. Och då hade de ordnat så jäkla bra, som hade gjort en bastu bredvid det. För vi skulle ju ta den här scenen i bastu också. Man hade gjort en jättefin bastu som de lyckas komma upp i en svindlande temperaturen av 30 grader. Oh ja. På varmaste stället. Och så blåste det in genom bredväggarna. Där, lite kallt. Och då skulle vi ta det först. Då måste ju likna någonting när de bär in mig. Så att, då hissade vi upp ett par hinkar vatten i brunnen och slog över mig. Och så bar man in mig och så fick jag dö där lite. Det var jättetrevligt. Sen skulle vi ta den här famösa brunnscenen. Och det skulle göras några gånger. Jag måste ju hissas upp och ner här. Ja, och så tänkte jag, här ska vi göra jävligt bra nu. Så jag klättrar ner i brunnen. Jag ställer mig där med foten i hinken. Det är 12 grader kallt ute. Jag ställer mig med foten i hinken och den börjar fyllas lite lätt med vatten så här. Så höll jag den här järnkättingen och så hade jag foten på en liten stege där för att det inte skulle bli för svårt. Det var lite djupt i brunnen också. Så stod jag där och väntade och så hörde jag Bengt gick omkring där och grejade och ordnade lite där med folk och talade om. Jag tänkte, jaha, nu får han väl rappa på lite här. För jag började ju torka där nere i brunnen. Så jag tänkte, jaha, det är bäst jag får blaska på mig lite. Så jag måste ju se blöt ut. Så jag blaskade på mig en massa vatten där och väntade. Hände inte ett skit. Han höll på att jodla med dem där uppe. Och sedan så började foten försvinna så här. Och sen försvann resten av benet och knät så här. Och så hade hela benet försvunnit. Jag tänkte, fan är det där? Men jag såg ju det. Men det hade blivit så kallt så det försvann. Och jag sa, ja, det ordnar sig säkert ändå. Så började jag skramla allting så här. Och så hör jag, ja, kamera! Vajert. Klappa! Börja! Vänta! Stod här. Vad är det han ska göra nu? Plötsligt blir det mörkt i det där hålet där uppe så här. Och då ser jag Bengt Lagerqvist som tittar ner på mig så här. Du, jag kommer att tänka på en sak här. Jaha. Vadå? Kan du försöka se lite frusen och chockad? Han kommer på det. Att jag kanske inte hade fattat det. Nej. Det var ett minne för livet faktiskt. Annars har du ju inte några minnen själv från den här tiden, beredskapsåren. Då var du inte så gammal. Nej, jag var inte så gammal då. Jag minns lite kuponger och så här. Och så lite morbröder som hade såna här lustiga kostymer på sig. Men du har gjort värnplikt själv? Ja. Det har ju alla gjort, mer eller mindre. Alldeles speciellt sätt. Alltså? Säga. Var det svårt? Ja. Var underhållande. Så att vi fick aldrig någon. Jag bara förstår dem att ja, så sa de att Karlsson är klar nu. Ja. Det var en förstärkning för Sveriges försvar. Ja, det var mycket lättare att få ordning på trupperna sen jag lämnade stället. Så vi skildes i bästa samförstånd. Men om det blir krig så vill de gärna att jag ska cykla lite på motorcykel och det gör jag gärna. Du är Sveriges mest kände soldat. Ja, med ett så taskigt förflutet som militär. Jag lyckades inte riktigt där. Men... Är det inte ett problem för det här med Loffe? Att alltid bli kallad Loffe? Ingen säger Janne Karlsson, va? Jo, en del säger Janne Karlsson. Ja, dina kompisar. Det är de roar sig tappert med Loffandet. Nej då, det är inget problem. Man vänjer sig faktiskt för det också. Och nu har du fått spela mot självaste Jarl Kulle till och med.
Ja, till och med det. Tänk vad... Två världar som möttes. Ja, visst. Och ju musik uppstod när det var så. Vi älskade varandra så det började växa blommor bakom öronen. Det var så trevligt. Så. Jag har ringt Jarl Kulle. Och bett att få ett uttalande om. Ni har gjort en tv-serie ihop. Ja, vi hade så skojigt. Så. Törs du höra vad Jarl säger om dig? Ja, jag vet inte. Det går väl att klippa bort. Så här säger han. Han säger så här om dig. Jaha. Att det är en skojig och trevlig kille med stora talanger. Och att det är roligt att jobba med begåvat folk. Ja, han har gott om det med den. Ja. Det var fint, va? Ja, det är en fin pojke det där. Det är bra. Skönt att höra. Lilla Jalle, tack ska du ha. Jag ska säga något vakt om det också. Om de frågar mig. Det är klart det finns delade meningar om dig kanske. Jag gick ut på stan här med en mikrofon och en kamera och frågade vad tänker ni på när ni hör namnet Janne Loffe Karlsson? Så här sa de. Så där. Då tänker jag på den här någonstans i Sverige som jag såg honom sist. Titta in bastu. Vem är det? Ja, han är med i Cypress-Sverige hela tiden. Loffe? Ja, det är en härlig kille. Ja, det är han som svär och ovekar sig i tv. En sån där stackars stockholmare som inte har fått lära sig riktigt svenska. Sen vet jag att han är aktuell i Storbrunn runt 80 dagar med Jarl Kulle. När man var yngre så missade man aldrig någon av hans filmer. För det var ju bland det roligaste man kunde gå på bio och se. Vi får nog ta om det här för att jag tror vi talar om olika Loffe. Vi menar alltså? Loffe Karlsson, han är någonstans i Sverige vet du, inte Loffe Arlö. Alltså, han Loffe. Ja, men det har jag aldrig hört talas om. Popsånger kanske? Ja, honom har bara mött en gång va. Bara för... Andra lirarna som får gatan i fred och går omkring på. Men jourhavande trubbatur vore ju en lysande idé för att det är ju förbjudet att spela på gatan som du vet. Ja. Det är ju störande av ordningen, hur det nu kan bli det. Det finns ju andra som är mer störande för ordningen än trubbadur. Du har ju prövat det själv och gick ut på stan och sjöng. Jag gick ju alla tiders. Och det var skattefria pengar. Nej, det är det som är problemet, att det är skattefria pengar. Mm. Det går inte att sköntaxera om. Alltså, därför... Du menar den här kollekten som kommer? Ja, just det. Mm. Och då tycker jag, om man då anställde alla de här trubadurerna vi har och utbildade lite flera såna här killar som är bra kontakt med det. Folk vill gärna prata med varandra men de har inte blivit presenterade. Mm. Och då är det praktiskt att ha den här jourhavande trubaduren som spelar lite glada bitar. Så här, allra, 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 allra. Och så säger någon, ja jag heter ju Andersson. Mm. Ja, ja vad kul. Och så, då har man börjat där, så kan de börja prata och så spelar man på hemvägen och frånvägen. Och då har alla de här statligt eller kommunalt anslag och får månadslön. Va? Och då kan man ju dra skatt. Alltså slipper man betala pengar direkt till själva trubaduren. Och då har alla trubadurer försörjning, får chans att öva och de får chans att träffa alla människor. Och folk... Det är bara fördelar. Och folk blir glada. Ja. Ja. Ja, vi får hoppas det går igenom. Du funderar en hel del över såna här saker. Jag tror du har sagt här någonstans att du är populär nu och alla känner till det. Och att du på något sätt skulle vilja använda den här populariteten på något påtagbart sätt och hjälpa andra. Eller? Jag vet inte hur jag ska börja mot. Ja, men du sa till mig innan det här programmet när vi satt här förut och sa du att du skulle vilja resa i skolorna. Ja. Vad ska du göra där? Ja. För att hjälpa dagens ungdom då som du... Ja, jag kände faktiskt så ett tag. För att hela tiden så tänkte jag, du vet, Hasse och Tage, det är ju två begåvade figurer. De lyckas upplysa om saker och ting och skoja lite med sånt som är lite tveksamt, sådär, om det är riktigt eller inte. Och de gör på ett sånt sätt så att de får publik som lyssnar och tittar på det. Och de väcker en tanke så de kan börja tänka själva. Det tycker jag är ett jäkla bra sätt. Och jag var i många år avundsjuk på de här lirarna och tänkte att fan, vänta bara när jag kommer i den sitsen så att det är någon som vill lyssna på mig. Plötsligt så vet jag inte vad jag ska säga.
Det måste känns ett, rätt märkligt. Ja. Ett ärende. Ja, då tänkte jag så här. Om jag skulle dyka Karlsson. Det var inte Hansson, men det var du. Det var Lasse Werner och hans vänner. Ja, vad hände där? För det har någon berättat en... Ja, där hände märkliga saker. I Finland. I Finland. Ja, Jyväskylä, vacker stad. Vansinnigt vacker. Stora träd och sånt här. Tallar heter det. Och så har de ett universitet. Där har de en 10-dagars kulturfestival med musik och teater och film och allt möjligt. Och det var jättetrevligt. Bland annat så var det en happening som Kent Juve gjorde, som gick alldeles åt helvete. Ska du inte göra det? Jo, men här slog alla tänkbara rekord. Han var lite deprimerad sen ett par, tre år. Nåväl. I alla fall, slutet på den här happeningen så efter den så skulle det bli en landslagsmatch i musik. Det var också en sorts happening. Det var Sverige-Finland. Jo. I musik. Och den utspelades på en fotbollsplan så här. Så vi startar från varsin ände så här med musikinstrument. Och så var det vissa regler så här. Man, två stycken spelade ut en. Ja. Så att om han var två som spelade mot en, då måste han vara tyst. Men om han skrek ett snuskigt ord så fick han spela. Det har varit jäkla kutande där, vet du, med trumslagare och trombonister och grejer. Då vi startade från varsin sida och vi gjorde en chockstart när signalen gick, så kutade vi rakt ut på fältet. Mm. Så, jävligt tjusigt. Så att vi blev ju behärskade mittfältet. Mm. Det måste ju du gilla. Och, så vi spelade där väldigt. Och så hade, mitt i det här så blev det en rökbomb. Väldigt tjusigt där i en dal så här gick ner. Det var så vackert så du kan inte föreställa. Och det här var sent på kvällen då. Och sedan så när det här spelet var slut så skulle alla... springa åt varsitt håll, va? och så gå upp till sina platser igen. Och det var en ändring, så. Men Christer Bostedt, den här utmärkta saxofonisten, han hade inte hört det här nya slutet. Så att när vi hade spelat så här så stack vi åt alla håll. Och sedan så gick vi upp och så hette vi på där och greja, och så var vi och tittade på lite annat. Mm. Och sen när vi påklädde om, då var klockan 3 på morgon, tror jag, någonting sånt där. Och då plötsligt saknade vi Christer Bostedt. Ja. Var är Christer Bostedt? Ja. Så vi började leta efter honom där på universitetet, och så frågade vi då en, har du sett Christer Bostedt? Vem är Christer Bostedt? Ja, ja, det är en liten kille som spelar saxofon. Nej, inte vet jag. Men det står en jävel på fotbollsplan. Han som var döv. Vad hette han? Svensk. Ja, jäklar vad han var bra. Han gick inte att träffa. Nej, var säkert. Han boxade sig ett SM, tror jag. Tre ronder. Och till slut så var motståndaren tyckte att det här var ju hopplöst. För det var ingen hemma. Nej, det var som boxas med ett spöke. Och så tittade han upp så här på dem så här. Och så var han ju så snäll så han duckade hela tiden. Puff, så råkade han slå till den andra. Han slår ju som en gräddbakelse. Och puff, sa han mitt på näsan. Oj, hur gick det? Mitt i matchen. De andra dödat där. Så här. Puff, oj, han råkade träffa en smäll också. Mm. Men då duckade jag så här, skulle jag göra om hans bravad, så går han och komma upp och göra mitt program. Ja. Men då han som missade, han måste ju snabbt tillbaka. Och jag var så snabb upp där, så rit, wit, bonk, då fick armbågen i roten. Och sen vaknade jag stående på knäna och undrade hur matchen gick. Ja. Vaknade du vann? Ja, just det. Någonting i den stilen. Du måste ju ha ärvt, jag vet inte om ni känner till det, men Jannes pappa var ju en enastående bra tyngdlyftare. Ja, det var han. Hur många gånger var han svensk mästare? Ja, jag håller dålig ordning på det. Nu ska du se här att jag vet. Jag ser. Jag har fått ett papper här. 1918 vann han sitt första SM i tungvikt. Sen vann han lättvikt 1920, 1921, 22, 23, 26 svensk mästare. Och 4 i tungvikt vid olympiaden i Antwerpen. Ja. Fantastisk pappa. Ja, det var en jäkla kille där. Ja, han blev bara värre och värre sen. Minns du någonting av hans övningar? Han var ju ute och till och med rist i folkparken och lyfte folk. Jag var sista av barnen, förstår du. Mm. Så att
Jag hann aldrig uppleva hans starka år riktigt, för han blev ju sjuk sedan tyvärr. Men jag minns lite grann när han på Flaterna, de hade så här, atletklubben hade så här sommarläger och lite grejer där de lyfte. Och alla ville att Erik skulle lyfta, och de höll på att baxa på de här stora vikterna. Och så gick han fram och tog dem med två fingrar. Så. Och så kastade han upp allt upp i luften och sprang. Och sen minns jag ju varpakastningen. Det är bland det roligaste. Han var ju så fruktansvärt stark. Då hade han hade ju ett plåtslageri och sådär. Och så göt han gjorde alla de här skivstängerna också. Och då göt han de här varpastenarna. Så alla skulle ha en likadan sten och kasta med en sån här varpa. Så då på söndagarna, då var det sill och hejsan svejsan där ute i buskarna och vi badade och sånt där. Och så efter lunchen då här, så skulle då alla släktingarna och pappa med, och så fick jag dö där lite. Det var jättetrevligt. Sen skulle vi ta den här famösa brunnscenen. Och det skulle göras några gånger, jag måste ju hissas upp och ner här. Ja, och så tänkte jag, här ska vi göra jävligt bra nu. Så jag klättrar ner i brunnen, jag ställer mig där. Med foten i hinken, det är 12 grader kallt ute. Jag ställer mig med foten i hinken och den börjar fyllas lite lätt med vatten så här. Så höll jag den här järnkättingen och så hade jag foten på en liten stege där för att det inte skulle bli för svårt. Det var lite djupt i brunnen också. Så stod jag där och väntade och så hörde jag Bengt gick omkring där och grejade och ordnade lite där med folk och talade om. Jag tänkte, jaha, nu får han väl rappa på lite här. För jag började ju torka där nere i brunnen. Så jag tänkte, jaha, det är bäst att jag får blaska på mig lite. Så jag måste ju se blöt ut. Så jag blaskade på mig en massa vatten där och väntade. Hände inte ett skit. Han höll på att jodla med dem där uppe. Och sedan så började foten försvinna så här. Och sen försvann resten av benet och knät så här. Och så hade hela benet försvunnit. Jag tänkte, fan är det där? Men jag såg ju det. Men det hade blivit så kallt så det försvann. Och jag sa, ja, det ordnar sig säkert ändå. Så började skramla allting så här. Och så hör jag, ja, kamera! Vajert. Klappa! Börja! Vänta! Stod här. Vad är det han ska göra nu? Plötsligt blir det mörkt i det där hålet där uppe. Så här. Och då ser jag Bengt Lagerqvist som tittar ner på mig. Så här. Du, jag kommer att tänka på en sak här. Jaha. Vadå? Kan du försöka se lite frusen och chockad? Han kommer på det. Att jag kanske inte hade fattat det. Nej. Det var ett minne för livet faktiskt. Annars har du ju inte några minnen själv från den här tiden, beredskapsåren. Då var du inte så gammal. Nej, jag var inte så gammal då. Jag minns lite kuponger och så här. Och så lite morbröder som hade såna här lustiga kostymer på sig. Men du har gjort värnplikt själv? Ja. Det har ju alla gjort, mer eller mindre. Alldeles speciellt sätt. Alltså? Säga. Var det svårt? Ja. Var underhållande, måste jag säga. Jag fick inte vara med så länge. Jaså? Nej. Hur då? Jag vet inte. De... Snabbutbildning? Ja. De såg det, begåvad kille, han kan det här. Jag var motorcykelordonans, jag var ju fantastisk på motorcykel. Och så tänkte han kan åka motorcykel. Honör kommer han aldrig lära sig. Gå i takt kommer aldrig lyckas heller. Hur gjorde du honör? Jag hade lite olika trick. Så hade jag. Då... Det är ju riktigt snett. Ja, men... Det sprack på tummen här. Så då... Ja, just det. Lätt med vatten så här. Så höll jag den här järnkättingen och så hade jag foten på en liten stege där för att det inte skulle bli för svårt. Det var lite djupt i brunnen också. Så stod jag där och väntade och så hörde jag Bengt gick omkring där och grejade och ordnade lite där med folk och talade om. Jag tänkte, jaha, nu får han väl rappa på lite här. För jag började ju torka där nere i brunnen. Så jag tänkte, jaha, det är bäst att jag får blaska på mig lite. Så jag måste ju se blöt ut. Så jag blaskade på mig en massa vatten där och väntade. Hände inte ett skit. Han höll på att jodla med dem där uppe. Och sedan så började foten försvinna så här.
Och sen försvann resten av benet och knät så här. Så hade hela benet försvunnit. Jag tänkte, fan är det där? Men jag såg ju det. Men det hade blivit så kallt så det försvann. Och jag sa, ja, det ordnar sig säkert ändå. Så började jag skramla allting så här. Och så hör jag, ja, kamera! Vajert, vajert, vajert. Klappa! Börja! Vänta! Stod han. Vad är det han ska göra nu? Plötsligt blir det mörkt i det där hålet där uppe. Så här. Och då ser jag Bengt Lagerqvist som tittar ner på mig och säger, du, jag kommer att tänka på en sak här. Jaha. Vadå? Kan du försöka se lite frusen och chockad? Han kommer på det. Att jag kanske inte hade fattat det. Nej. Det var ett minne för livet faktiskt. Annars har du ju inte några minnen själv från den här tiden, beredskapsåren. Då Nej. Var du inte så gammal. Nej, jag var inte så gammal då. Jag minns lite kuponger och, och så här. Och så lite morbröder som hade såna här lustiga kostymer på sig. Men du har gjort värnplikt själv. Ja. Det har ju alla gjort, mer eller mindre. Alldeles speciellt sätt. Alltså? Kan man säga. Var det svårt? Ja. Vad underhållande måste jag säga. Mm-hmm. Jag fick inte vara med så länge. Jag sa. Nej. Hur då? Jag vet inte de. Snabbutbildning. Ja. De såg den begåvad kille, han kan det här. Jag var motorcykelordonnans, jag var ju fantastisk på motorcykel. Och så tänkte han kan åka motorcykel. Honör kommer han aldrig lära sig. Gå i takt kommer aldrig lyckas heller. Hur gjorde du honör? Jag hade lite olika trick. Så hade jag. Då... Det är ju riktigt snabbt. Ja, men... Det sprack på tummen här. Så då... Ja, just det. Den ska vara upp, sa de, och då blev det så. Så höll vi på att roa oss i 2 dagar med min tumme. Så här. Och sen så skulle den vara lite... Sen så när tummen var bra, då var det något annat fel så här. Så den gillade inte det här, utan då skulle han vikas lite neråt. Då blev det så där. Så att jag såg hela tiden ut som ett solskydd. Och sen så skulle det vara lite kupat.